Här har vi Håll Sverige Rents kampanj för att plocka skräp. Och idag är vi som sagt i Lovtorp och vi har varit många barn som har plockat idag. Totalt i Finspång så har vi varit 3200 deltagare, vilket är ett rekord. Är det bara skolor som plockar skräp? Skolor, förskolor och ungdomsföreningar. Om man som privatperson vill bidra, hur gör man då? Då kan man anmäla sig på Håll Sverige Rents hemsida och ladda ner den appen som heter Skräppen. Och där kan man också lägga upp bilder på när man har plockat skräp. Jag heter Lilian Bressler och representerar Moderaterna. Jag heter Stefan Hackeryd och representerar Kristdemokraterna. Frida Granat, Socialdemokraterna. Kristin Öjdefors och representerar Centern. Vi hade i cykelbanan och nere i Slänten fanns en hel del skräp, men ändå lite mindre än vad jag trodde också. Sådär. Och vad har ni hittat för något då? Ja, allt möjligt. Blandad kompott är det ju. Allt mellan stålgrejer till små fimpar och allt möjligt. Men jag säger också som ni sa att det var inte så mycket som vi trodde. Och det är glädjande. Vad gör ni själva så här för att hålla rent och tänka på att inte skräpa ner och så här? Har ni några tips? Att det man tar med sig ut kan man gärna ta med sig hem. Det finns fantastiskt bra renhållning. Det finns papperskorgar, vi har egen sophämtning. Så att behöva slänga saker i naturen är för mig väldigt, väldigt märkligt. Med tanke på att vi har en sån fantastisk organisation i det här landet så att, borde vi inte behöva. Håller med om det. Då tackar vi härifrån Lotorps skola.